Mike 6, Yankee Echo Charlie 5-9. Thank you, so also 5-9, thank you. Varmt välkommen till ett blåsigt Onsala. Mitt namn är Mattias och min anropssignal är SM6 Yngve Erik Cesar. I den här videon ska vi prata om Manpacks, vertikalantenner och den här kanonfina ryggsäcken från Sneagle Design. Byggd för tuffa förhållanden för den svenska försvarsmakten och kallas specialistryggsäcken och är specialtillverkad för Manpacks, så häng med! Mike 6, Yankee Echo Charlie, is that correct? This is correct. This is correct. You're 5x7 here. I am doing also portable stuff here. I am running a Manpack, a home-built Manpack with my radio in a backpack and a small 5.2 meter long antenna. Back to you. Very good, very good. You're also 5 and 7, the 5 and 7, and I'm running 20 watts Xiegu G90 with my transceiver. And have a half-wave antenna between two trees, my friend. What's your name, please? Ja, vad är då ett Manpack? Ja, Manpack är ett engelskt uttryck för att man har en ryggsäck redo att använda direkt för samband. Och här i har jag min Jace 891, jag har min tuner, batteri, allting ihopkopplat, redo att använda tillsammans med mitt vertikalantenn. Jag har också motvikten här, redo att kasta ut. Här kan jag på mindre än ett par minuter kunna vara aktiv på kortvågen. Det är ett Manpack. Den här ryggsäcken och det här Manpacket är utrustat för att kunna hantera samtliga kortvågsband som en radioamatör har att tillgå till. Med hjälp av Chameleon SS17 5,2 meter så kan jag alltså vara helt resonant mellan 6 till 20 meter. Med hjälp av Chameleons Balloon så kan jag vara aktiv på övriga amatörradioband. Använder jag Chameleons Extender ihop med SS17 så kan jag sätta ihop en 4 meter lång vertikalantenn. Och det talar ju för att vi verkligen ska kunna vara aktiva på väldigt många av våra band och kunna utföra detta väldigt effektivt. Förutom kortvågen så kan vi här också vara aktiva på VHF, UHF och OPRS via FT5 David som tål en hel del tuffa tag, som har bra vattenmotstånd. Här har vi också en vikbar antenn som blir hela 90 cm lång. Och det är ju en bra förutsättning att ha en lång och en antenn med bra gain så att vi säkert når ut med våra signaler när vi är lite mer off-grid så att säga. På ryggsäcken här så kan man ju ha sin FT5 David bak på mollefästen om man vill, eller så har man den fram. Går att sätta fast dem fint här. Man kan ju använda sin monofon och sätta den på remmen fram på ryggsäcket om man vill. Tittar vi på baksidan så finns det fina fästen för att kunna sätta fast sina mikrofoner. På ovansidan så har vi alltså fört in vertikalantenningen med ett avsatt hål. Det finns också möjlighet att få igenom sin mikrofon eller sin antennkabel. På sidorna, varje sida, så finns det också ett fint hål som är vattenskyddat, vattentätat för att kunna få i en antennkabel eller mikrofonsladd. Och här kan man se hur jag själv har löst det. På ryggsäckens stora fack så har vi gått om så kallade mollefästen för att kunna sätta fast övrig utrustning och extra väskor och så vidare. Här har jag min koaxialkabel som jag snabbt kommer åt här. Finns gott om bra fickor, sådana här mesh pockets tror jag det heter, som gör att utrustning torkar fint. Det finns 3 fina fack här som är det militära säkert till för att förvara magasin. Och vi radioamatörer, vi förvarar väl balloner och annat intressant där i förstås. Vi har lite kardborrefäste för våra patchar. I övre facket här så som utrustning på liknande sätt som nederfacket så har vi mesh pockets och fina fickor. Här har jag min kastlina och kastlod. Jag har lite övriga funktioner på ryggsäcken. Finns ett bra handtag här. Finns också handtag på sidan. Möjligt att sätta en vattensäck här. Riktigt bra. Man öppnar upp på sidan ryggsäcken med de fina spännerna på varje sida.
Och så tar man dragkedjan ända längst bak. Och på det sättet så kan man öppna upp ryggsäcken helt och hållet. Här har jag ett bra spännband som man kan köpa till extra som är till just för att spänna fast sin radio i ryggsäcken. Allting är fäst med olika sådana här gummisnoddar som jag köper på Biltema. Det finns att få med några när man köper ryggsäcken, så följer det med några. I matchande färg då förstås. Allting ihopkopplat här, riktigt bra. När jag lossar på spännet så kan jag flytta på den här kardborreväggen som då har fullt med hål som gör det möjligt att kunna fästa fast sin utrustning. Och då har du kardborre så kan man då också ha övrig utrustning här i, och det finns fina fickor att köpa till utav mycket hög kvalitet. Det är 2 små och 2 stora. Här är jag en antenn, här har jag stagningsutrustning för vertikalantenner, och längst ner här så har jag mitt batteri med också möjlighet att kunna koppla till ytterligare enheter om jag vill. De här fickorna sitter ju då fast med kardborre och sitter väldigt bra. Har mycket hög kvalitet. Den här plasten kommer inte torka och det kommer absolut att hålla väldigt länge. De här väggarna som man kan köpa till finns ju med sådana här fästen man kan fästa på insidan. Så man kan fälla den åt olika håll. Man kan även köpa till en så kallad insatsvägg som man kan sätta i mitten här. Som oftast då används till sjukvård, men går säkert att hitta en bra funktion även för samband. Kolla mer på Snigels hemsida där. Ja, hur har jag fått fast då min vertikalantenn? Jo, jag har satt fast SS17 genom hålet här. Och i botten så har jag Chameleon Spike som man normalt då sätter i marken för att sätta fast vertikalantennen på. Här har jag också ballonen emellan. Jag har antennkabeln till radion och har också här då motvikten klar att kasta ut. Jag tycker att det börjar bli en riktigt bra lösning. Jag håller på och experimenterar, men tack vare Snigels specialistsex så har jag väldigt goda förutsättningar att få till ett riktigt bra manpack. Så testerna fortsätter. Det här är hobbyn som vi experimenterar, men jag börjar bli riktigt nöjd, och det är ju snart dags att gå ut och testa detta riktigt aktivt så vi ser att det här verkligen fungerar tillsammans i praktiken. Yeah, I will send you a picture here in the afternoon here. I will send you a picture here. Thank you so much. Have a really nice day, Pete. Yeah, that's great. I like it. Yeah. Thank you very much, Matt. So have a nice day there, and hope to meet you again, no? The same to you, 73. Ja, visst fungerar det med ett manpack. Jag har precis avslutat ett QSO med Timo som bor i Tyskland, gränsen till Belgien. Han har cyklat ut till naturreservat, satt upp en mindre antenn. Han kör 20 watt med Svegu. Vi har haft ett längre QSO där vi har haft 5-7 i båda riktningarna, och där han också pikat upp till 5-9. Och detta på 40 meter. Helt fantastiskt. Jag har haft QSO med Pota på 20 meter. Flertal längre QSO på 20 meter. Haft lite ragshoot till och med. Har alltså också aktiverat 17 meter och 15 meter. Och det har fungerat riktigt bra. Jag har fått fina signalrapporter. Och det har varit riktiga signalrapporter. Så ja, visst fungerar det här manpacket. Och visst fungerar det med 5,2 meter lång antenn. Och även på 40 meter. Så jag hoppas att du också kommer igång med ditt manpack och kommer ut i naturen och kör Pota, WWFF och Sota och allt annat du tycker är jättekul. Så hoppas vi hörs där ute. Det var allting från Onsala denna dag. Och SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar.